Kom, sitt! Var med oss! Barn, jag har anledning att tro att idag är dagen då vi får se en extraordinär varelse! Wow! Pepper, gör inga plötsliga rörelser. Det är bara Dipply. Den extraordinära varelsen i Peppers husdjur. Om, vi undrade om Dipply får vara här, bara för idag. Jag känner att Dipply är lite för gigantisk för vår klass. Snälla! Jag slår vad om att Dipply kan vara en utmärkt lärarassistent. Wow, vilken skönhet! Äppelspindlar är alltid så högt uppe. Att se en på nära håll, det är en ära att få träffa dig, unga spindel. Wow, vad coolt! Japp, hon är till stor hjälp. Ja, vi kan behöva en hjälpsam dino. Så får Dipply stanna? Okej. Okay. Dipply, välkommen! Välkommen! Ja! Åh, ja! Okej, okay, så. Vi sätter oss och fokuserar. Barn, känn bara vibrationerna. Gurdy! Aj! Kom ihåg, krama i sidled. Hej! Det börjar bli lite trångt här inne, eller hur? Gör de här allihop! Jag har ingen aning. Jag menar, hur hittar ni oss ens? Jaha, de såg nog Dipply i skolan och då ville de också komma. Wow! Var det där ett äpple? Lugn. Apor, ingen fruktkastning, tack. Åh, hörru du, det är min lunch. Jag är fri! Pepper, jag tror inte det är någon bra idé. Ha den! Drakfrukt, inkommande! Dipply! Oj då. Gick det bra med alla? Ja, jag är okej. Vi är så ledsna, Om. Vi ska städa upp på en gång. Tack, Eureka. Oroa dig inte, Dipply. Jag vet att det var en olycka. Men jag tycker nog att det är dags att ta farväl av våra lurviga, fjäderglada och tandiga vänner. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.